Vad är det här för något? Jag försöker inte blåsa med din höra. Jag vet inte vad de är. Jag har inte den blekaste, vet du. Försök inte ljuga för mig, din jävla fittunge, jävla svennekuk! Jag kommer att knulla dig, fattar du? Vem fan trodde att du ska blåsa din hörunga? Helvete fick ni en skitig blå skåp, ja. Skiter honom, börja knulla honom, ora. Det verkar som ni har rökt för mycket av det goda. Fan, han är ju farlig, gubben. Jag inte fattar det. Det blir ett sätt. Sen nu får du be för att kolla käften. Nu ringer en plingplån taxi. Jag skiter i vilket. Kjelle, har du fixat det eller? Käften på dig, förbannade jävla sacklymden! Jag måste sova! Helvete vad folk pungar. En jävla avvänjningsklinik där. Det är ett jävla hotell. Där, brorsan. Kommer i hink, hembränt. Sådär, ja. Lyssna, har du stoppat någonting i min drink, eller? Ja, det får du se. Nej, nu jävlar nog! Håret står åt alla håll! Jag fixar inte här! Stäng av! Stäng av, för fan! Lägg av! Helvete, fick jag vore er så kunde jag bli brun i bralla. Jag kommer att knulla honom, förstår du? Lyssna, vad gör du? Ge mig lite rökis då, skäms du? Han ska dö han, honom, henne och mamma och stormamma. Och pappan, den lilla och stora pappa igen och han. Men klarar jag det? Ja, jag tror det. Jag klarar det, jag kommer döda dem! Det är jag som är gudfadern! De ska dö!